Jag var så fokuserad på att komma upp. Så jag sparkade inte ens ut foten där. Jag kom på den när jag var på... Ja, ah, just det. Redan 3 dagar på så får jag det uansett. Lock-off mode. Ja, precis. Jag tror man där försöka tajma så man får den här och sen få ut foten. Nice. Come on. Ja, ja. Come on. Ja, ja. Nice. Pitää. Come on. Nyt vaan. Joo, joo. Pysy. Yes. Come on. No niin, nyt vet loppuun asti. Nyt vittu vedät. Vittu mene. Mene. Nice. Come on. Get in. Come on. Come on. Joo, joo. Nice, come on. Sen viitan. Nice.